kommer man från ett annat land, då känner man inte till någon som känner någon. Man känner bara sina arbetslösa föräldrar. Idag bjuder vi er på Turkish Delights. Det är gott. Hur har din resa ut i arbetsmarknaden sett ut, Nor? Det började när jag var här i Sverige. Jag hade med mig utbildning. Jag hade kandidatexamen i kemi och pedagogi. Då jag visste att jag har varit lärare i hemlandet. Då jag ska försöka fortsätta i samma yrke här. Men naturligtvis, språk behöver jag. Jag var inte säker på språk. Så i snabbspår till lärare i Stockholm universitet riktade de till lärarna som har redan utbildning. Men man behöver veta mer om svenska skolorna. Då vet mycket nya lager, man behöver veta mer när man jobbar som lärare här i Sverige. Det är inte lika som vi hade i hemlandet. Så efter jag har koll, efter jag hade koll på den lagarna eller hur det ser ut i svenska skolorna, vågade jag börja titta på jobb här och där. Om att man fortsätter vara lärare, ännu lärare. Så under tiden kan man säga, jag jobbar som lärare, utveckla själva lärare kan man säga. Och jag utbildar också under tiden på samma yrke. Så efter jag var klar med båda kan man säga, efter jag var klar med master, jag vill ha mer. Efter master direkt hittade jag en doktorandtjänst med samma område som är naturvetenskap ämnesdidaktik. Min väg in i arbetsmarknaden var genom Arbetsförmedlingen, en arbetsmarknadsutbildning, tolkutbildningen. Det behövdes många tolkar då, under den tiden när jag kom till Sverige. Och jag hade arabiska och somaliska som är också stora språk här i Sverige som behövs. Så jag gick den här utbildningen som var ungefär en termin, en väldigt kort utbildning. Den blev längre nu. Och så började jag jobba direkt som tolk. Men jag faktiskt pluggade samtidigt, läste på komvux för att liksom få min gymnasiebehörighet. Och sen jobbade jag som lärare, fick jobb som vuxenlärare utan att ha läst någon lärarutbildning faktiskt. Och sen jobbade jag som pedagog och idag jobbar jag som reporter. Mitt första jobb har hjälpt mig mycket att hitta de andra jobben, för att har man ett jobb i sitt CV så blir det mycket lättare. Så att det första jobbet är kanske det svåraste, att ha foten in som man säger. Mm. Vad du haft för utmaningar? Alltså språket. Tack. Man kan jobba som kemilärare, fysiklärare, busschaufför, läkare. Och även om man har lite brytning eller om man kanske skriver lite fel ordföljd eller något. Men man ska jobba som reporter och skriva. Och jag vet inte, intervjua folk och läsa många texter och så här. Mycket text. Då är språket en stor utmaning. Och det här med när jag pratar om kontaktnätverk också, att känna någon som har ett jobb, som har ett företag. Kommer man från ett annat land, då känner man inte till någon som känner någon. Man känner bara sina arbetslösa föräldrar. Och så liksom, det är också en annan utmaning att man inte har, man måste bygga själv det här nätverket. Ja, men för mig absolut, man kan inte tänka sig på någonting annat, bara språk. Ja, för att du vet att jag har haft flera kompisar som de var lärare i hemlandet. De sa att det är omöjligt att jobba som lärare här, för att om du tänker dig att du har ett annat språk och du ska gå in till klass, finns 20 elever eller 25 elever pratar svenska. Och du ska vara lärare och prata med dem svenska. Så det är på något sätt, om du ska tänka på det, du ska inte gå in till klassrummet. Jag brukar säga till mina elever från början, jag har kunskap som ni behöver och ni har språk som jag behöver. Så snälla rätta mig. Jag behöver att ni ska rätta mig. Men en grej jag tänker på som utmaning är det här med ålder. Jaha. Fast jag kom till Sverige som 20-åring, alltså jag var ju inte så gammal. Men man vill ju hinna ikapp med andra och det blir svårt. Alltså du kan inte vara i samma nivå och ha samma arbetserfarenhet som jämnåriga här i Sverige. Mm. För efter ett par år, efter 5 år, när jag var 25 till exempel, alla i min ålder var redan klara med universitet och kanske börjat sin karriär. Och jag vet inte, 2 år senare så är man gift och har barn, och vet jag. Men alltså det här att man alltid är efter, det var en utmaning för mig. Och det är mest
som händer här inne. Att man tänker att man, oh, jag hinner inte. OB eller AV? OB, ja. AV. Fredagsfika eller frukostmöte? Fredagsfika. Frukostmöte. Friskvårdstimme eller friskvårdsbidrag? Bidrag. Friskvårdsbidrag. Du bytte karriär, eller hur? Så varför gjorde du det? Efter man har flera år som lärare och jag har upplevt hur det ser ut som lärare. Vilka till exempel bra sidorna, vilka inte bra. Hur det ser ut med undervisning och sånt. Så börjar kommer flera frågor här i huvudet att man vill försöka utveckla någonting. Utveckla yrke, utveckla lön, utveckla hur det ser ut. Alltså när du säger karriärbyte så tänker jag direkt från att jag hela min uppväxt när jag gick gymnasiet i mitt hemland och här i Sverige också så läste jag natur. Alltså jag läste teknik, matte, fysik och så, kemi till och med. Min favorit. Men i alla fall det var ju liksom ingenjör jag skulle bli, det var redan bestämt. Och så var det så, jag läste teknik så flyttade till Sverige, läste natur, jag var klar. Jag kom in i byggnadstekniksprogrammet i Norrköping. Och sen under tiden så såg jag ett program, helt nytt program som heter Språk, litteratur och medier. Men också jag, när jag jobbade som lärare och nu jobbar jag som reporter, det är också en annan, liksom ett annat karriärbyte. Så jag har haft två kan man säga, men det största tänker jag på när jag hoppade av det programmet för att jag kände att det här är ingenting jag vill syssla med. Och jag är så glad att jag har gjort det. Hur gjorde du för att hitta modigt att göra en så stor livsförändring? Jag tror att det kom från att man hade ingenting att förlora. Det som är bra i Sverige är att man kan alltid, alltså man kan alltid komma tillbaka. Liksom jag hoppade av, men jag var välkommen om jag skulle ändra mig, om det är något, om det skulle inte passa till exempel. Jag kan alltid hoppa tillbaka och ta nästa tåg då. Så jag brukar vara den person som till exempel inte tänka på att till exempel jag är rädd på ändring, utan jag kan göra någonting, jag kan man säga lyckas. Så och det, den där tänkasätt kan man säga jag hade från början här i Sverige, för att om du har inte den där förmåga, det går inte att lyckas i ett nytt land, nytt språk, nytt samhälle här. Så det är på något sätt man behöver det här, att man vara modig och ta det här beslutet att jag kan. Vad skulle ha gjort för att hela din resa skulle blivit enklare? Kanske de kan prata arabiska. Men kanske om man ska tänka lite out of the box kan man säga. Jag kan kanske, om de som kanske sitter på makten kanske gör det lättare för oss. Försöka förstå hur vi försöker göra våras bästa för att vi ska vara en bra del i samhället. Alltså det jag kommer på är det här med information. Att man får information tidigt. När jag kom till Sverige och gick den här SFI som alla går som vuxen, när man kommer som vuxen, och redan då kanske ska man veta hur det är att plugga. Vad ska man läsa? Vad är viktigt? Vilket är ditt bästa tips till någon som är ny i arbetsmarknaden? Försöka se människor som, alltså vanliga människor man träffar varje dag, som kontakter. Titta alltid på positiv. Alltid tänk på att det är positiv. Titta inte på de negativa saker som händer under vägen. Fokusera på att det är bra. Det kommer bli bra. För det här energi kommer att bli sen i verkligheten.